Shalom shalom بيتسب إخبار أملاخ كم يسأنيكم Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. كم تقول جزين مسأكم لوم دماء مسحنا سيم زبالة قال ندبالة معلت زبل ناينو program حيزنا مسئنا لنا. Och idag har vi kommit med det dagliga programmet, det bästa ordet för den bästa dagen. لوم نكافلوك قال مسكاربونا كم تبروحوا وزحسبونا دينا أزبلي. Och dagens ord är vi fortfarande detsamma på nära håll än vad människor hade tänkt om oss på avstånd? مالت سبات بروحوا قرئنا كله تحتات نمسلوم الخون. Exempelvis när människor ser oss på avstånd, de kan tro att vi är ödmjuka. قلنا يبحكي قرب مسبولنا تحتات دينا. Men när de kommer nära oss är vi verkligen ödmjuka. بروحوا قرئنا كله فقرات كنمسل نخلينا. När de ser oss på avstånd, vi kan se ut att vara folk som är fyllda av kärlek. قلنا بانا مستتصنقعنا يبحك فقر دينا. Men när de kommer nära oss har vi verkligen kärlek. سبات كم تبروحوا إيهم إلهم زقموتنا مسكاربوناس كابت زقموتنا نلعل دينا كابت زقموتنا تحتي. Så det människor tänker om oss eller gissar om oss på avstånd, när de kommer nära oss, är vi så som de gissar om oss eller är vi lägre än så? أمسحف قدوس نايكلت هيوت كريكم. Jag kommer visa er 2 liv från Bibeln. ماريكوس معرف 10 حدث أصعص سلسلة. I Markus evangeliet kapitel 11 vers 13. بروحك قطع البلس رأي من الباش جلا انت رخبلا كري خا ناب أكده ناب أمتي خا جزء بلس أين برنمو قطع لمبر جلا قا أي رخبلا. Det står, på långt håll såg han ett fikonträd som hade gröna blad och han gick dit för att se om han skulle finna något på det. Men när han kom fram till trädet fann han inget annat än blad, för fikonens tid var inte inne. Jesus Kristus قتيل زولون حرام بيبكم حريقونا تابلس رجيموي. Och om ni fortsätter längre fram i versen så ser vi att Jesus blev arg och förbannade trädet. مخنياتو كم تبروحوا ترأيو زنبرت نسان قوزلان بزوح فرز بوشت على حزتها تمثل نيرا. Så som man såg den på långt avstånd såg det ut som den hade bärde många frukt och de var gröna. قنت زقرموكم فرينا برا. Men det som är underligt när man kom fram så hade den inte frukt. كم تزنبرا قوزلس هيوتا كنكم إنبرا. Så som den hade blad så var inte dens liv så. سلازي إيسوس كو بروحو مسرعياس بك أفردلاتو زلوا خوين مسيلونا وغريب. Så det var därför när Jesus såg den på avstånd så trodde han att den hade liv, så det är därför han kom fram till den. بخالا الزراربا زاقرب أبيهو سبتد أمتينا. Så med andra ord, om vi tar det här trädet i en människoliv, ناي أمسولنات هيوتي بحال. det betyder ett liv som är i liknelse. That's why Jesus Kristus نفريساويان كل جيزي يقاوم منيو. Och det var därför Jesus var alltid emot fariseerna. مخنياتو كم تبدجز الرأي وهيوتهم كم سلازي نبرا. Och det var för att deras liv var inte så som de visade sig upp sig på det yttre. بدجيكم تصدق عن مسيلكم ترأي قبلهم نيو. Han sa till dem, på er yttre ni ser ut att vara rättfärdiga. وشتهم جن معت عمز أنكتران دملئي نيو. Men deras inre var fylld av många olika ondska. بروخات. سبات مسك روبنا كالوت كوينا هنصرحهم يبلنا. Så mina syskon, vi ska inte se ut som andra när folk kommer nära oss. سبات كابت بروحنا عنا زقموتنا مسك روبنا خفت زقموتنا نلعل كوينا هنصرحهم لنا. Så när folk kommer nära oss, vi förväntas vara ännu bättre än vad de hade tänkt om oss. تدخف أهيو دين سخامسيل كامر أيو. Det fulaste som finns i livet är att leva ett liv som man inte riktigt är. مخنيات بروحو كله تشكو عم تغليها. Du kan lura många på avstånd. مسك روبو خاقنا يتشكو عمنيها. Men när de kommer nära dig så kan du inte lura dem. سلازي كابزين السخامة مسأل. Så för att försöka leva ett liv som du inte är, كتكونو زقبأ كان مخان رأسها معباي بلتس. lär istället att visa sig och leva det liv som egentligen du borde leva. أما زحف قدوس نقول سلومون نفولتينا. I Bibeln så känner vi till kung Solomon. سلا نقول سلومون نقست سابا سلي بزوح صبو رسميها. Och drottning Saba hördes många bra rykten om kung Salomo. ناي بحق خمت زبالو زولو كم أودي تشيك تقبرو دلياجن متأتو نافت زولو بودا. Och hon ville verkligen testa om han var så som hon hade hört om honom, så hon kom och testade honom. مسيا قريبا كل ناتو نجر مسرعيتو كنت قريما. Men när hon kom på nära håll och såg allt som hon blev förundrad. مخنياتو سولومون تببنيا مسيلو زر سباي نبرن. Och det var för att Salomo var inte en person som man kunde se att han var vis. ناي بحق تببنيا ينيرو. Han var på riktigt vis. ناي بحق مستو علي ينيرو. Han var en förståndig man. ناي بحق إيد أملاخ مسؤولية. Och det var för att Guds hand var på riktigt över honom. سلازي سوا مسكربت مسرعيتو. Så när drottningen Saba kom och såg honom på nära håll. كم زيل أمل لسا أقدامي نجس معرف 10 تلشوعته. Så om vi går i första kungaboken kapitel 10 vers 7.
متي بعيني كسع زرق دما نتزربا أي أمنكون إنه خا فرق أقوى أي نجرونن كم كابتي زسمع قوة ورا زبزح تبابن صبق نجرن اللوكا my god. Och det stod så här, jag ville inte tro det förrän jag kom hit och fick se det med egna ögon. Men se, inte ens hälften hade berättats för mig. Du har långt mer vishet och rikedom än jag hade hört genom ryktet. أي كرمكم من بك زسمع قوس فرقاتنا تكاتب أي نجرونن نيلاتو. Berättade hon att de hade hört om dig kom inte ens hälften av vad du är egentligen. بزحت صبق نجر على كايلاتو. Hon sa till honom att du hade mycket bättre saker än vad jag hade hört. واو أبجزار رؤسهم صور حسابات مسكرب كيم مليس كي أخذت بنقوله. De personer som investerar i sig och arbetar i sig själv, när man kommer nära dem, du blir förundrad ännu mer. كم أربعهم سلازقون حدا معلتي. Så eftersom de kommer komma nära dig en dag. كريهم سلازقون حدا معلتي. Eftersom de kommer se dig en dag. اتمسيلكم ترعي وخنوا بحج. Börja leva istället det du visar på det yttre. أبجزار رؤسنا نسرح. Låt oss jobba i oss själva. نزاروبا أبيوتنا نفتنو. Det vi talar, låt oss testa det i våra liv. سبخت ندحر كوينا نسبكو مجمرتا نحنا نسبخلو. Om vi är predikanter, låt oss predika i oss själva och leva för oss. ناي مدرخ سبات راح كنكون يبلنا. Låt oss inte endast vara personer som talar i publik. كوينا رأسنا نتعلل لنا. För om vi är så bedrar vi oss själva. كلنا أمنوا نمرون نرأسنا نخنو. Så alltid vi lär och undervisar, låt oss tro och leva det först. سلومون سلت باب تزارابي نبرن. Kung Salomon var inte en som talade bara om vishet. سلومون بعد تبابين ينيرو. Han själv var vis. تأمنوا تمهروا تزاربوا ترئوا بدك. أي دحر ما عجي وودكم يخون. Allt det ni talar, undervisar och lyfter fram, det är det som ni är bakom dörren. مستقربنا مثلا كين حفر بحجنا نلوت. Så för att vi inte ska skämmas när människor kommer nära oss, låt oss förändras redan nu. مستتنكفنا التحابي إذا نبرا نجارات مثلا كي قلت بحجنا نلوت. Så för att när vi blir rörda så kommer det manifestera sig det vi riktiga vi är. Låt oss arbeta på det redan nu. نسهم بلوت أتن كبراتن يخم شالوم. Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.